Och se nu, jag skulle boka den där resan. Det var den 27 va, vi skulle åka. Oj då, det här tar lite tid, men ja, jag har ju gott om tid på mig. Jag kan ta lite vin och det är ju ingen fara. Det är ju hela dagen på mig. Ska väl gå bra. Ange ditt personnummer på finsk, ugrisk, hexadecimalformat. Ja, det fixar vi väl. Ja, ditt personnummer finns inte i vår databas. Ja, men då ska väl gå att ordna. Det är väl ingen fara med det. Kan någon öppna? Vem är det som ringer på dörren? Saga, tack, ursäkta. Kan du lugna dig lite med flöjten? Du, köpte du present till Nora? Present? Jag håller på att försöka boka den här resan som vi pratade om att vi skulle boka. Jag kommer inte, var inte ens 27. Det är typ sista. Vem är det som ringer på dörren? Kan någon öppna och... Saga, lugna ner. Kan någon få tyst på hundarna? Men du skulle ju boka... Jag vet att det var jag som skulle boka, men jag kommer inte ens ihåg vilken sajt det var på. Nu är sista... Kan någon... Saga... Men vem är det som ringer? Jag blir galen. Kan man höja musiken? Man kan ju fortfarande tänka på det här stället.